Vi inleder med vädret för hela Sverige från SMHI och idag med Anders Tallsjö. Småskalig livsmedelsproduktion kan få stor betydelse för landsbygden men får en liten del av... Vad är klockan? Där de stora även i fortsättningen kommer att styra. Ja, det tror jag inte man kan bryta, utan det här är en tendens som vi har över hela världen. För omfattande handel med stöldgods och narkotika. De flesta kommer på grund av sin låga ålder att överlämnas till de sociala myndigheterna. Akademiska sjukhuset har du ändrat dig? Nej. Du misstar dig. Du passar inte in här. 3, 3. Följer du mig till stationen? Nej. Och varför hittat dig? Och vårt program har uppenbarligen vunnit svenskarnas sympati. Och jag kommer nu personligen att se till att detta ska fullföljas. Och freden och internationell solidaritet ska få konkreta resultat. Tack så mycket. Du skulle ha sett dem, man bara gapar något, jag får se. Jag tror inte helt om det här huset också.
Afton. Polisen, ska jag konfiskera era identitetshandlingar? Har det hänt något? En man har blivit mördad. Jag undrar om ni har sett någonting som skulle kunna vara av intresse för oss? Nej, inte vad jag vet. Har du sett något? Nej, nej. Nej, vi har inte sett något. Nej. Tack då. Otäckt. Vad menar du med det? Det känns som om de tänker dra in dig i det här. Jag förstår inte. Jag är. Jag får rapporten från igår in till mig om 10 minuter, tack. Chefen, det är 3:e gången de ringer från kanslihuset nu. Okej, koppla in lite mig bara. Visst. Jo, jag förstår. Nej, oroa er inte. Vi kommer att ta honom, självklart. Nej, han kommer inte att komma undan. Nej, vi har satt in alla resurser. Självklart. Jo, jag förstår.
Och jag förstår. Okej. Jo, tack vad jag gör. Tack. Vi gör ett försök till. Ni får ursäkta mig, men jag minns inget mer. Nå, no. Hur var det? Inget vidare. Okej. Lämna oss ensamma en stund. Ni ska se att vi strax är klara så att ni kan åka hem igen. Är det den här mannen som ni såg i mordplatsen? Lite grann här. Ja, jag tycker nog att vi har kommit ganska långt i alla fall utifrån er beskrivning. Men förstår ni, bevisen räcker inte. Alltså, misstag kan aldrig uteslutas. Men den risken måste vi ta. Men tänk på att det gäller er mans mördare. Varsågod och sitt. Ja, vi väntar bara på din advokat. Ja, det är stans bästa advokat, men du har naturligtvis frihet att välja vem du vill. En advokat? Men jag behöver ingen advokat. Varför skulle jag behöva en advokat? Det är absurt. Jag behöver absolut ingen... Ni är anklagad för mord. Så jag tror nog att ni behöver en advokat. Ska vi börja då? Men du, varför berättar du inte sanningen för mig? Vad hände egentligen den här kvällen? Ni har ju sagt allting. Sluta ljuga för mig. Jag ljuger inte. Jag vet allt om dig och om. Men det finns ingenting att veta. Fattar du inte? Hon berättade sanningen för mig. Släpp mig. Det finns ingenting att säga. Jag kommer aldrig att säga någonting. Fattar du? Du gör mig verkligen besviken. Kanske blir medgörligare än officerare med.
kan ju tänka på saken. Du vet ju var jag finns. Ditt förbannade svin! Det kan vara han. Vi måste vara säkra. Jag tror att det är han. Ja, han liknar i varje fall den där mannen. Ert vittnesmål kommer att vara helt avgörande. Vi måste vara säkra. Det är han. Kom nu. Har ni något nytt att säga om utredningen? Kommer ni att åka utomlands nu då? Enligt uppgifter har gärningsmannen ett säkert alibi. Ni tror inte ni har tagit fel? Som du ser så finns det ingen annan utväg. Nej, det har väl du sett till. Du måste helt enkelt övertyga honom. Har du tänkt på hur jag skulle göra det också? Självklart. Men det är du bäst på. Kärlek. Men akta dig. Mord är inte att leka med. Hur har du? Är det någonting du vill ha? Vad är det som händer? Vad händer? Jag vet inte. Hon påstår att hon känner igen dig. Och det vore bäst för oss båda två om du erkänner dig skyldig. Men du kanske kan få ett mildare straff. Jag älskar dig. Du är tokig. Snälla, tro på mig. Du vill inte säga det. Jag älskar dig. Hur kan du säga att du älskar mig? Jag vill inte säga det. Gå din väg. Försvinn. Ville sluta bråka med mig så gick jag. Jag lämnade honom i lägenheten och gick ut på gatan. Så visste jag inte åt vilket håll jag skulle gå, så jag bara gick omkring. Jag vet inte hur länge jag hade gått när han ifatt mig. Och var befann ni er då? Vid korsningen. Och den åtalade,
Kom han fram till före eller efter skottlossningen? Efter. Kan ni säga det en gång till, lite högre, tack. Efter skottlossningen. Det är ju lögner alltihopa. Ni vet att hon ljuger. Hon ljuger. Jo, jag är oskyldig. Ni vet att hon ljuger. Vad håller ni på med? Va? Jag är oskyldig. Släpp mig. Låt mig gå. Ni har fått den. Hon ljuger. Vad håller ni på med? Hon ljuger. Men det är du bäst på. Kärlek. Men akta dig. Mod är inte att leka med. Vad var det du skulle berätta för oss? Ja, vet ni vart?